Det där måste väl vara det mest kända av alla fågeläten. Gökhanens galande, som ju faktiskt låter just lite galet. Det kanske inte är det här man tänker på när man säger fågelsång, men syftet är faktiskt precis detsamma när göken gal som när rörhaken eller koltrasten sjunger. Hanen vill locka till sig honor och samtidigt hålla andra hanar borta. Och då gör han så här. Och ofta låter det precis så här, nästan överdrivet gökigt. Jag tycker att göken låter lite som en människa som försöker härma en gök ungefär. Fast ibland så blir det lite upphetsat och då tappar lätet formen och fasonen lite grann och så låter det lite annorlunda. Som här när det blir trestavigt. Och det där som bubblar och skratt, eller vad man ska säga, det är en gökhona. Så låter hon. Det kan påminna lite om en del andra fågeläten som småspov eller smådopping faktiskt. Men gökhanens koko, det gökläte som man hör allra oftast, det kan man knappast blanda ihop med någonting annat utom möjligtvis då en människa som härmar en gök. Koko! Koko! Mm. Några fler gökar än den här arten, det har vi inte i vårt land, men däremot så finns det andra fåglar som har lite grann släktskap med göken vad gäller rösten. Och då tänker jag på duvorna. Och vi hoppar över stadsduvan som kuttrar lite mer än vad den hoar. Och så ägnar vi oss istället åt skogsduva, turkduva och ringduva. Och egentligen är det här ganska lätta fåglar att få grepp om. De är väldigt konsekventa i hur de låter och om man bara räknar stavelserna så hör man skillnad på de olika arterna. Problemet är egentligen bara att minnas vilken som är vilken och den saken får man nog helt enkelt nöta in. Det är i alla fall det som jag har gjort. Om vi börjar med skogsduvan så är den fågel som är ganska ovanlig, knuten till lövskog och låter så här. Det börjar lite trögt och så arbetar den sig igång lite pumpande och halvkvävt. Det låter lite eländig i skogsduvan, inte alls glad. Det finns de som säger att duvan ropar Ove, Ove, Ove. Jag vet inte riktigt, ja. Men två stavelser är det i alla fall som upprepas gång på gång i skogsduvans läte. Och för att få till lätet på nästa duva, turkduvan, då får man lägga på en stavelse så att det blir tre. Turkduvan är inte heller någon vanlig duva, den är lite synligare än skogsduvan eftersom turkduvan gillar tätort och bondgårdar och sådana ställen. Rösten är lite mindre jämrande och eländig än skogsduvan tycker jag, men låter kanske lite undrande på något sätt. Vad nu då? Vad nu då? Och så slutligen ringduvan som är den i särklass vanligaste av duvorna och den du hör allra oftast skulle jag gissa. Den är störst av våra duvor och den har också flest stavelser i sin sång. Den sjunger femstavigt. Och det börjar ju lite som turkduvans, det här, vad nu då? Men så fortsätter det med två stavelser till. Mm. Fem stavelser, ringduva. Och det var våra tre vilda duvor.
Och det finns en hel del, kom ihåg, ramsor i olika varianter om de här lätena. Som att skogsduvan säger gå då, och turktuvan men gå då, och ringduvan men gå då ändå. Och det stämmer ju förvisso bra, fast sen är det ju så att till syvende och sist så måste man likförbaskat nöta in vilken av fåglarna det var som sa vilken fras. Och egentligen så räcker det med att tänka skogsduva, två stavelser, turktuva, tre stavelser, ringduva, fem stavelser. Enklare än så är det inte.